Idag är den 4 januari år 1885 och vi befinner oss på Berlinkonferensen. Konferensen börjar nå sin höjdpunkt och frågor kring vem som ska få den största delen av kakan diskuteras för fullt. Jag ska idag försöka få tillfälle att prata med namnet som sitter på allas munnar. Otto von Bismarck. Åh, han är i stora salen. Vi får skynda oss dit. Otto, har du någon minut att avvara till att svara på några frågor? Absolut. Okej. Hur viktigt är det för er nation att expandera, ekonomiskt och territoriellt? Vi prioriterar nationalismen på högsta nivå. Vi ser territoriell expansion som väldigt viktig. Vi anser att vi måste vara en del av världspolitiken. Politisk makt och prestige är det viktigaste för oss. Ni är tillsammans med andra västerländska stormakter en av de främsta kolonialmakterna i Afrika. Nu har ni planer på att påverka Kongo också. Tänker ni någon gång på ursprungsbefolkningens bästa? Kolonierna för oss är väldigt viktiga. Då vi behöver mycket råvaror när våra industrier växer. Och vi får rollen som en stormakt. Handeln är en av våra högsta prioriteter. Så ni ger ingenting tillbaka? Jo då. Vi ger dem fördelarna av det civiliserade uppdraget. Vi hjälper dem framåt i deras utveckling. Det låter lite som falsk filantropi. Kommer inte ni som kolonialmakt vara fullt upptagna med att driva industrier och handel av naturresurser så att urbefolkningen hamnar i bakgrunden? Så kommer det inte att bli. Om det blir så är det okej. Okay. Enligt oss är det den vita rasens överhöghet först. Det är punkt slut. Oj då, verkar som han blev lite upprörd. Men detta är en viktig punkt nu när koloniseringen sker som aldrig förr. Jag heter Jelinde Eichenbach. Och ni har lyssnat på en radiointervju direkt från Berlinkonferensen.